väldigt. Men i alla fall, jag tänkte faktiskt göra en jultagg idag. För jag har blivit taggad av Malin Åslund här på YouTube. Jag kan länka hennes kanal här nere. Och det finns ju en del olika jultags. Och jag tror att det var den här som jag inte gjorde förra året. Så det är en ny. Så jag tycker vi sätter igång med jultaggen. För det börjar ju närma sig jul nu. Så ja. Första frågan är om jag... Eller vad min sminkfavorit är inför julen. Och då tycker jag röda läppar. Alltså typ alla säger säkert röda läppar. Men... Åh, det är verkligen röda läppar, så jag älskar röda läppar året om, men särskilt på julen. Jag har två favoriter här just nu och båda är från NYX. Det ena är ett Butter Gloss och är i färgen Red Velvet. Och den andra är, om man vill ha lite mer så här matt röd, så är det NYX Soft Matte Lip Cream i färgen Monte Carlo. De är skitsnygga. Ja, och nästa fråga är om jag har någon julkalender i år, och ja, det har jag, fast inte en chokladkalender faktiskt, för en gångs skull. Utan jag har en, vad heter det, Yankee Candle, så ja, den har jag. Och nästa fråga är vilken jullåt som får mig att tänka på när jag var liten, och det är ju många som helst, men till exempel Jingle Bells. Gillade jag... Jag kan inte prata. Jingle Bells gillade jag att sjunga, skulle jag säga. Ja, vi går vidare. Och vilket mitt favoritjulsnacks är. Och det är pepparkakor med cream cheese. Just nu har jag tyvärr ingen cream cheese som jag kan visa in, men ni kanske vet vad det är. För att det är många som säger att det ska vara ädelost i pepparkakor, bla bla bla. Men jag vill inte förstöra hela pepparkaksmaken, för ädelost smakar lite mer. Så jag tar cream cheese och det blir jättegott. Nästa fråga är vilken min favoritaktivitet är i juletider. Och jag tänker då juletider runt omkring hela det här julkjolahoppsan-grejen. Och då är det att köpa julklappar. Alltså jag älskar att köpa julklappar. Alltså jag var typ längtat tills jag har egna barn, så jag kan skämma bort dem och köpa jättemycket julklappar. Nej men, ja. Jag köper julklappar jättetidigt, jag är oftast klar typ tidigt i november. Men ja, jag älskar att köpa julklappar och det är så jättekul. Och vilken julfilm som får mig att bli mest nostalgisk? Alltså... Det är ju en film, men Sunes jul, det är väl mer en advents... Det var väl en kalender, va? Ja, jag älskar Sunes jul, alltså det är så bra! Alltså jag ska nog börja se på det igen sen. Men annars om det är film, så är det väl den här Himla kan du vissla Johanna som går varenda jäkla jul. Alltså är det bara jag som har tröttnat på att den är på tv varenda julafton? Alltså det är inte ens jul i filmen, men... Ja, jag tyckte den var bra när jag var liten, men nu så hatar jag den. Alltså jag är sån här som... Alltså jag har sett den, alla vet vad som händer i den. Kan de inte byta till någon annan? Hoppas det sker ett mirakel och att de byter till en annan film den här julen. Nästa fråga är om vilken jultradition jag inte vill bryta. Och... Alltså jag är typ en sån här person som gillar att göra nya saker, så att jag har inte direkt något problem med... Om traditioner bryts och så. Men alltså jag har ganska liten släkt på mammas sida. Och vi brukar alltid åka och fira med mina kusiner. Innan har vi typ bara firat med dem hela julen. Men nu på senare tid när mina föräldrar skilde och sådär, så... Jag vet inte det, men... Ja... Alltså jag vill väl inte jag vill fira julafton lite hos dem i alla fall, men... Ja men som sagt, jag är en sån här som jag har inga problem att bryta traditioner, så jag vet inte. Ja. Nästa fråga är, busigaste du gjort som barn under julen? Alltså jag är ett ganska busigt barn, men jag kommer inte ihåg något särskilt så här som jag gjorde under julen.
Jag får nog ringa mamma och fråga om hon vet om jag gjorde någonting. Answer me. Och jag kan inte ringa pappa för han är på julkonsert. Men jag vet inte. Jag avslöjade säkert i alla fall något paket för någon, för jag har råkat vara expert på att råka avslöja vissa presenter. Men det var ju inte så busigt med mening liksom. Det var bara lite så här korkat. Nästa är favoritkroppsprodukt under vintern, och då får det nog bli handkräm, för det behöver jag extra mycket på vintern för mina händer blir väldigt torra och sådär. Men annars är det typ body butter och ja, vad som helst återfuktande saker, för jag är en sån här torris, så jag behöver lite sånt här. Så, ja, just den här kommer från The Body Shop och är en sån här soft hands, kind heart. Det var sådär som skänkte pengar till någonting. Men så ringde mamma och så hann jag inte svara. Hej? Ja, men jag hörde ingenting. Ja. Men vad är det? Var du inne? Ja, men jag skulle bara... jag skulle spela in en video och då ska man svara på frågor, och då var det en fråga som var om jag har gjort något busigt någon gång under julen. Har jag det eller? Jag kom inte på. Alltså busigt? Det var jag vet inte om det är busigt, men när du är inne i den här kammen, kommer du ha den där borsten på julafton? Just det. Just det, alltså filmar ni. Jag satt ända från 40 kund alltså, och det gick inte få upp den där skiten. Det var ju väldigt lågt. Just det. Ja, men det kanske jag kan ta, för jag kommer inte på någonting. Jag har typ aldrig 20 kollat på presenten eller något, vad jag vet. Ja, jag vet inte om ni hörde vad mamma sa nu, men en gång så jag fick... Nej, vad gör min mobil? En gång så jag fick en sån här borste som man så här kan rulla lite så här och föna så att det blir lite så här. Ja, jag vet knappt inte vad man ska göra med den. Jag hade tagit den och snurrade in så här bara ända in med den, och det ska man inte göra. För hela den bara satt fast här, och jag så gick in i mitt rum och ja, sen så sa jag väl till honom, hallå, kan du komma och hjälpa mig? Så, ja, och sen så fick alla reda på att jag hade fastnat med håret, så kommer pappa och filma bara, och jag bara, lägg av! Och sånt där. Så, ja. Det hände på julafton. Ja, sen, ja, det har ju hänt många sådana där saker, men inte så här direkt, kanske busigt. Ja, vi går vidare. Ja, så nästa fråga är då vilket mitt favoritjulljus är. Och det är det här från Yankee Candle. Det är Candy Cane Lane. Och det luktar polkagris. Och det luktar så gott. Alltså jag blir så här på helt beroende av den här lukten. Så det är svårt att sluta lukta på det här. Mm, det luktar så himla gott. Och nästa fråga är hur min julafton brukar se ut, och alltså, ja, som jag sa förut så brukade vi alltid fira hela julafton med mina kusiner och sådär. Men jag vet inte om jag orkar rabbla upp hur den var, för den här gången i alla fall nu så kommer jag då först åka till mina kusiner, men min ena kusin är i Kanada så hon kan tyvärr inte vara med. Så vi ska åka till dem i alla fall och fira där. Eller... Ja, oh, gud, jag vet knappt först inte hur den här julafton kommer se ut. Jag antar att först kanske jag äter frukost hemma hos pappa, någon sån här julfrukost. Sen åker vi till mina kusiner. Äter julmat där, öppnar presenter, kollar på Kalanka och allt sånt där. Och sen så åker jag nog hem till pappa igen, öppna presenter och sånt där, och
Så sen, om jag hinner träffa någon kompis ett litet tag. Alltså, ja, lite oklart. Alltså mina senaste jular har varit lite så här kaos. Men ja, det är nog så det kommer se ut. Visa en julsak till just nu. Och okej, jag har inte sett mycket saker här i min lägenhet, men jag kan visa det jag har. Och sista frågan, eller det är väl inte en fråga direkt, men det är att jag ska visa en julbild från när jag var liten. Alltså, har jag så här typ hela videon? Och ja, det har jag heller ingen här, men jag kommer fixa en från typ pappas dator. Så jag försöker fixa en, i så fall klipper jag in den här. Taggen, och jag vet faktiskt inte om jag ska tagga någon, för det är ganska många som har gjort olika jultags och det är ju snart jul så jag kanske inte hinner göra den. Men om det är någon av er som kollar på den här videon som inte har gjort en jultagg än och som hinner spela in en jultagg, så får ni jättegärna göra den, så taggar jag er. Så ja, jag hoppas att ni har en superduper bra dag och kommer ha en superbra eller mysig eller bara lugn, ja, hur ni än spenderar eran julafton. Jag hoppas i alla fall att ni har en bra jultid overall. Det är så här så mycket kring julen som inte ens är på julafton, verkligen. Ja, jag hoppas i alla fall att ni har en bra dag. Så hörs, ses vi nästa gång. Puss dig.